Pontus Johansson, 87, Rasmus Olsson, 88, Christian Öhrén och nummer 96, Elias Norsen. Ledare i Nordmarken, Stefan Löfven, Peter Lindeberg och Joakim Lindeberg. Domarna har vi idag i form av Jonas Snell och Anders Leander. Då är det klart. Thank you.
Thank you.
Bakom 52 år Margrethe Engelboll. Nummer 2 Gustav Berlinback. Assisten till nummer 18 Jan. Thank you.
Niklas Williamson.
Karlskoga reducerar till 2-1 över 16. Kristoffer Lindman, assisten till nummer 37, Ludvig Stenlund. Tiden var 42. Hey!
assistent till nummer 11, Alvin.
De vloerkansen van Kriteria Katwoka, Rutte, en nummer 8, en nummer 6, en nummer 9, Ronald Valken. Thank you.
Karlskoga 3-4. Det är Rotterdam Eriksson och assistent nummer 19, Viktor Hansson. Thank you.
Yeah.
66 kommer där fram, precis där ska du gå först. Alexander Palme.
Vi har fått en dubbelvisning genom Karlskogastebra och Nordmarkens Jasper Karlsson. Två minuter på den här bortspelen. Tiden var 8, rätt upp. Thank you.
Föräldrar bakom Karlskogas Ludvigsten har mött 2 minuter från Ryssland. Thank you.
matcherna sjukt upprepade förseelser. Karlskoga spelar med fullt lag.